första hemmaförlusten, 1-2 mot Göteborg, och på sättet det kom till måste förstås vara väldigt jobbigt. Ja, det var surt. Det var ett jobbigt mål, skitmål liksom, efter en block, och sen skjuter de in den på en kontering liksom. Så det var ingen kul när vi ändå gör en ganska okej match idag, tycker jag. Har ganska bra tryck på dem i stora delar av matchen och skapar några bra lägen, och jag i alla fall hade en bra känsla utöver det andra där. Fansen höjde nivået lite också och fick igång oss lite, och synd vi inte kunde ge tillbaks 3 poäng då. Vad var det i spelet som gjorde att ni kunde ta över en bit i den andra halvlek? Jag tycker vi pressade på och hade bra energi, ett bra tag och skapade lite lägen, och det gör att vi får igång varandra lite och fansen också som sagt, så det var kul att spela ändå till slutet när vi inte vinner. Kalle gör ett bra inhopp där också och har två bra chanser, och det är väl precis strax efter hans nick där som deras mål kommer till också. Ja, vi tappar väl någon boll lite i onödan här, och sen kontrar de. Sen blir det mål liksom, så det är surt när det kunde ha blivit 2-1 till oss istället. Första halvleken känns ganska jämn. Vad säger du om den? Ja, jag tycker de börjar lite bättre än oss första kvarten där, och sen tycker jag vi ändå också har ganska bra koll på det och skapar mycket längre på fasta speciellt, och Rasmus är nära några gånger, så ja, tycker jag nog då helt okej. Ni gör en del justeringar i laget här också. Hur tycker du de funkar? Det funkar ju bra. Jag gjorde mål direkt där på ett inlägg från Skrabb. Så det var väl inte våran, varken min eller Skrabbs favoritposition. Men vi kämpar på och gör våra bästa. Och därför var det kanske dumt att det blev mål på det sättet. Men vi gör vårt bästa allihopa och försöker göra så bra vi kan. Just som du säger här, det är förstås mycket svårt att glädjas. Du kommer in i boxen, det känns inte som att de räknar in dig, Göteborgsförsvaret. Nej, vi snackade om att vi skulle försöka slå in bollen lite oftare än det vi kanske gjort i början av säsongen här. Och nu hamnar jag där lite tillfälligt, och sen kom det bra inlägg, så var det bara att göra mål. Vad vill du att ni tar med från den här matchen in till Örebro på torsdag? Tycker ändå vi hade ganska bra energi i stora delar av matchen och lite pressade lite mer framåt kanske än det vi gjort förut. Och det tycker jag vi ska ta med oss in mot Örebro redan på torsdag.